Hejsan, Tobbe här. Idag ska ni fira, tycker jag. Förmodligen så är det sista gången som ni hör mig med det här headsetet. Och om allt går som det ska så ska jag orka och installera den andra datorn som jag tänkte ha till de här inspelningarna. När jag kommer tillbaks från varma breddgrader. Jag ska iväg hålla kurs så ni slipper lyssna på mig på en vecka ungefär. Måndagen den 10:e så planerar jag att vara igång igen med inspelningarna. S&P 500 inledde ju neråt igår från att ha dragit iväg för långt från 200 dagars medelvärde på för kort tid i de flesta tidsupplösningar. Och i 15-minutsgrafen så kan vi se att öppningen skedde med ett nedställ och precis på punkten när kursen körde in i MA200 i 15-minutsgrafen så tog det stopp. Och här fick vi en positiv reversalformation. Och tittar vi i 30-minutersgrafen så ser det ungefär likadant ut. Och i 60-minutersgrafen så ser det ut så här. Och här fick vi en tendens till en, inte riktigt en acceptabel bas. Men trots allt vi har fått ett utbrott över 200 periodens medelvärde i 60-minutersgrafen. Och utmanar nu precis den här 14-10-nivån. Som är en spännande nivå som vi vet sedan tidigare. Den har ju varit en viktig nivå vid flera gånger, både som stöd och som motstånd. Det känner ni till, det kommer ni garanterat ihåg att jag har tjatat om många gånger för. Men, alltså det här är en, jag älskar det här utseendet. Om vi tittar här så ser vi att vi fick en positiv reversalformation. Vi fick en svans på nedsidan, köparna tog och eliminerade allt som säljarna hade byggt upp här. Vi fick en turtle soup för uppgång. Vi fick en stängning högt upp i kursstapeln. En 1-1-stapel som vändes till grönt och uppgången lät inte vänta på sig. Så pass så att vi ganska snabbt fick över kortsiktigt överköpta nivåer som ni kommer ihåg jag nämnde. Sen fick vi en bearish harami som inte riktigt bekräftades. Igår däremot så öppnade kursen här och inledde brant neråt och det såg ju ut som att vi skulle få en bekräftelse av den här negativa omslagsformationen. Säljtrycket fortsatte men plötsligt så ebbade säljtrycket ut, volymen avtog drastiskt. Och köparna kom tillbaks och bildade en mycket positiv omslagsformation till, eller inte omslagsformation till de här, men det blir istället en fortsättningsformation eftersom vi hade ju två reversalstaplar R1 och R2 som ni vet, och kursen dock med minsta möjliga marginal, men när det gäller de här formationerna så tycker jag att det räcker. Den tog sig förbi 14,09 visserligen bara med 0,7 punkter, men det positiva i den här kursstapeln tillsammans med den här reversalformationen och att den här nivån togs ut borde räcka till för att nu femte gången gilt ta ut den här lila nacklinjen som jag pratat om några gånger. Och det i sin tur skulle förvåna mig om inte det ger bränsle för att först och främst naturligtvis utmana 50 dagars medelvärde, men framför allt den här zonen som jag har tjatat mycket om, 1434-1427, som om den tas ut innebär att vi för första gången sedan i slutet på september här borta får en högre topp. Om den här nivån tas ut alltså så får vi en högre topp här uppe. Och det är positivt, för det har inte hänt på ett tag och då kan det innebära att köparna dels är på väg tillbaks, men det kommer definitivt att locka till sig fler aktörer, det är helt övertygad om. Vi ska vara beredda på att här uppe så möter ju då dels det övre Bollingerbandet. Vi har den här motståndszonen och om den här uppgången sker snabbt nu så kan det bli kortsiktigt överköpt. Samtidigt ska vi också vara medvetna om att om det här tar en bit in i nästa vecka så avtar ju också den positiva månadseffekten, men det ska vi hålla koll på. Som det ser ut nu så har vi fått en köpsignal i MACD. Stochastic är på väg upp och genom 80 och det ser jag som positivt, inte negativt som många andra. Jag ser det som väldigt positivt om det sker. Det ger bränsle
till uppgången. Sen kommer vi få rekyler på vägen här, det vet vi. Men det här ser väldigt, väldigt positivt ut tycker jag. Däremot om 1393 punkteras och etableras och bekräftas, så ska vi kanske vända på klacken. Men än så länge är jag försiktigt, kortsiktigt positiv i alla fall. Och det var skönt att jag är positiv. Slipper ni gnälla på det. Och om vi då tittar på OMX så gör vi det här. Så det var 15. Ska se. Jag såg till de andra. Jag har inte gjort här innan som ni märker. Ja, vi börjar med 5-minutersgrafen. Jo, vi kan konstatera att OMX stängde ju här i tisdags på den här nivån. Och igår så drog det ner. Och vi fick en lägre botten här efter klockan 10. Och det mesta tydde ju då på att, även om vi brukar få en liten sån här, inte ovanligt att det stiger lite för att bli av med lite folk som inte ska vara med. Och sen drog det iväg ner precis enligt skolboken. Och det mesta såg ut som att vi skulle få en negativ, alltså vi fick en negativ, men vi att vi skulle få en riktigt negativ stängning och att det här skulle fortsätta dra neråt. Men så blev det inte, utan när Nasdaq, eller förlåt, när Wall Street eller de amerikanska börserna hade upp en kvart, varit öppna en kvart, så kom avtog säljtrycket, köparna kom tillbaks. Och det gjorde de med ganska stor kraft, så mycket så att i 5-minutersgrafen här så tog 200 perioders medelvärde ut, och som ni såg de andra som jag flaxade förbi här, så såg jag att även där fick vändningar från i detta fallet 200 perioders medelvärde och fick stängningar högt upp i grafen, och det ser jag som positivt. Varför jag flaxar mellan de här tidsupplösningarna, nu är vi ju 60 minuter, så det är bara för att se så att inte avståndet från 200 perioders medelvärde nu i samband med den uppgången som var igår har blivit för stor. Men det ser positivt ut tycker jag. Så här ser det ut i DAX-grafen. Vi har ju den här V-formationen. Och vi kan konstatera nu att den här som nu då är en fallande sekundär stödlinje testades av igår. Togs ut kortsiktigt på väldigt bara några minuter. Kom köparna tillbaks. Vi har nu fått en, jag har dragit dit, sen kommer den här säkert att justeras, men jag har dragit dit en tillfällig stigande trendkanal där vi har golvet inför dagen kring 1067 ungefär. Men 50 dagars medelvärde har tagits ut. Vi befinner oss ovanför 20 och 200 dagars medelvärde, och den här positiva reversalformationen kring från det här golvet gör att jag anser att den här negativa omslagsformationen nu är falsk. Det är så mycket positivt inbyggt i den här. Det borde ta oss upp till den här nivån där det kan börja gå tungt, där vi har de här, vi har toppen från i början på november och från i mitten på oktober. Och dessutom så möter det övre Bollingerbandet upp i den här regionen. Där kan vi nog räkna med att det blir någon form av rekyl eller sättning ner då. Men utvecklingen från nu och framåt kommer säga ganska mycket om den närmaste framtiden skulle jag tro. Även om det ser oansenligt ut så ser jag väldigt mycket positivt i just den där kursstapeln måste jag säga. Spännande. Vad har jag mer då? Nej, jag har inte så mycket mer. Jag sa att jag skulle hålla stängt till måndagen den 10:e tror jag. Sen borde på lite grann hur bra internet jag har och hur långt tråkigt jag tycker det är. Det blir kanske ett annat inlägg i alla fall, jag vet inte riktigt. Så här ser det ut idag. Vad händer idag? Jo, de viktigaste klockslagen, eller det viktigaste klockslaget, är 14:30. Och jag har för mig att det var något tal från finansministern i Storbritannien kring 1. Men jag är inte säker, det får ni kolla själva. Jag har inte helt bombis som jag tror det. Men som sagt, 14:30, BNP-siffror för Q3 och nyanmälda arbetslösa för förra veckan. Det är ju helt klart de viktigaste klockslagen som jag ser det. Vi kan titta på den amerikanska terminen också förresten. Vi kan konstatera då att igår 17:30 så befann sig
den amerikanska rullande terminen här ungefär kring 1394-1395. Och därefter så ser vi att det har varit en ganska stadig uppgång. Och det borde gått, då stämmer det ganska väl med den analys som vi gjorde. Tittar vi på VIX, så i samband med att den amerikanska börsen föll inledningsvis första kvarten, så steg ju VIX ganska ordentligt, upp till 17 till och med. Men i samband med att köparna kom tillbaks och börsen steg kraftigt i USA i stort sett hela kvällen och stängde nära dagshögsta, så föll VIX tillbaks ner mot 15,5. Och stängde här nere då, alltså åter snart nere på de här bedrägligt låga nivåerna. Och hur har det gått i Asien då? Om vi tittar på de globala indexen, så ser vi att det är breda uppgångar med råvaror och verkstad i topp. Finans går också starkt, ja, sånt som brukar gå starkt när placerare kollektivt söker risk. Det är också positivt att se att de sista 6 dagarna så har faktiskt de teknikintensiva indexen i USA gått betydligt starkare, både volym och volymmässigt och prismässigt. Och när de småbolagsindexen och teknikintensiva Nasdaq går bättre än Dow Jones och Standard & Poor's, så ska vi försöka hålla oss bland köparna. Det är när köparna söker risk som vi också ska agera köpare. Och som det ser ut nu så har Russell 2000 småbolagsindexet stigit 6 dagar i rad, medan Nasdaq 100 har stigit 5 dagar i rad. Och det är positivt, för tittar vi på exempelvis både Dow Jones och S&P 500, så ser vi att vi har haft nedgångar i 2 av de dagarna på S&P 500 och samma sak på Dow Jones. Så det ser positivt ut. Och tittar vi då på det asiatiska indexen, så ser vi att det bredare asiatiska indexet... Oj, det här, vad har hänt här? Jag tyckte det... Var inte det positivt för en stund sedan, måste jag kolla faktiskt. Jag har faktiskt för mig att det såg positivt. Det har vänt ner brant av någon anledning här. Varför vet jag inte. Men det får vi kanske reda på. Vi kan ju se, titta på. Det var absolut positivt innan jag tittade, för jag hade den uppe för en liten stund sedan innan jag började inspelningen. Vi ska då titta om det står någonting om Kina faktiskt. Ja, det kan vara spännande. Det är bara en tabell. Nej, det står ingenting där. Men det har vänt ner även där, ser jag. Men vi ser här att det var plus. Klockan 6.30 så var det plus 0,6%. Nu är det... Och plus 0,2 på Shanghai. Nu är det minus på Shenzhen och även minus 0,6 på Shanghai. Märkligt. Men någonting har säkert hänt. Kanske kan förändra den positiva bild som vi har av öppningen idag. Men det gör det inte. Det kommer öppna upp i alla fall. Men frågan är om det kommer bli bara en kortvarig uppgång eller inte. Det vet jag inte. Ingen aning. Så mina vänner. Glöm nu inte att gå in och anmäla er till Research Day, och tänk, där fick jag massa tummar ner igen. Jag kunde bara inte hålla mig. Gå in på min blogg, titta på länken, klicka på Research Day, läs vad ni får lära er och anmäl er. Det kommer bli en riktig höjdare dag, det kan jag garantera. Och som sagt, nu slipper ni mig ett tag. Ni får ha det så bra. Tack, hej.